Jag heter Hans-Erik Askog. Jag är Hanna Östman. Jan-Erik Enell. Karina Wiklund Östman. I den här produktionen så har jag hand om biljettbokningar. Jag spelar Nystojok. Grafisk material. Jag spelar Rosten. En lärarinno. Och fotografering. Frihet för mig så kan vara från att fåga och hämta morgontidningen i pyjamasen. Kunna göra vad man vill och ändå ha det som skönt och lugnt. Kan du säga varför du valde att vara med i år igen? Du hade något val. Ja, jag tycker att man kan komma och se på det här för att det är ju inte egentligen så jättelänge sedan. Det händer väldigt viktiga saker för det här landet. Enastående och unikt som gör vi Åliden i sommar. Och det blir både roligt och underhållande. Det är jämt roligt att vara på Åliden. Och man får träffa massor av människor och man får ha jätteroligt med ett jätteroligt schack. Dags ni kommer och ser här nu i sommaren också.